Special dispiace da sono storno straniero donde abbiamo trovato där har vi kraftigen från regionen Anders Andersson i match nummer 11 i ring A. Han tar fortfarande alltså junioren av kategori 81 kilo. Har vi i den röda ön boxandes för VK-dalen Stockholm Dennis Kauke. Sandes för Tensta VK, Alex Van Valle. Det är inte bra att dra på det här, det är stigt.
från Jerker Krantz som är rättsskipare i nästa kamp i Ring V. Då går vi över på juniorer och handlar om juniorer i C-kategori. I Rödöna motsattes för Trym IL Norway Ola Grombi. Möter här i Blåvarna motsattes för Angered BC Hilalsalle. Come on!
Vi har ett delat domslut. Vinnare med domarrösterna 2-1 i blå hörna, Alex Vanvare, Tensta BK. Vänta lite killar, ni ska få medaljer också.